Det ska bli klart om man hänger med. Och den höga nativiteten gör att det just nu är rekordmånga spädbarn i Stockholm. Och några andra som också snålar med konsonanter och skriker när de skiter är ju smålänningar. Ämnet är Småland. Varför förknippar du Småland med vilda västern? För den som drar snabbast vinner. Haj Chaparral ligger där. Vem sjöng ont, det gör ont, det gör ont? Oh, det var ju han, terroristen från Tranås. Lena Philipsson. Handlar Sjöqvist i Åsa Nisse ville gärna bjuda unga damer på musikalen Spermalott, som just nu spelas på Nöjesteatern med bland annat mig och Hipp Hipp-gänget. Bröllopskonfekt. På vad sätt har Gnosjö utmärkt sig? Ja, de var först med 100% inavel. Nej. Bra integration och låg arbetslöshet, så du får ett halvt rätt faktiskt. Vilken smålänning gjorde sig känd för sina snuskfixerade och vulgära texter? Astrid Lindgren. Eddie Medusa. Vad ledde svält och fattigdom till att många smålänningar gjorde? De gick ut åt. Nej, utvandrade till Amerika. Aha. Fortsätter gamla talesättet. Sätter man en smålänning på en klippa så... Har du fortfarande alldeles för många kvar? Skavar han sig mätt. Ingen som gillar Småland här. Vad är rusken? Han är pappa till Dregen. En insjö nära Värnamo. Ett halvt rätt för att jag är så snäll.